Hej och varmt välkomna till veckans vlogg. Det är som Matte och jag är homo, så blir detta Mattes homos officiella kanal. Varmt välkomna till veckans vlogg. Ja, idag som jag lovade er förra veckan, eller så ser jag som i flera, så lovar jag er idag att ni ska få se mitt nya lilla ställe där jag har flyttat in på. Så här har vi dörren. Och det blir lika bra att vi ger oss in på en gång. För jag har hållit i nu ett bra tag. Så vi går in nu så ska ni få se. För att jag har flyttat till mitt lilla goa, mysiga hem. Så häng med in nu så går vi in. Ja, så då går vi väl in här då. Först kommer vi in i hallen. En liten stol där man kan sitta på om man behöver sitta ner och ta på sig skorna. Så att, och sen så har vi självklart garderober där man kan hänga in jackor, kläder. Och så ännu mer garderober där uppe också. Så var går vi nu då? Nu går vi väl till köket som vi hittar där. Det första tråkiga vi ser är fritlådet. Men de ska ner i förrådet. Så har vi en liten barstol där. En köksbord som är skön, snyggt med fina kanon, fina köksstolar såklart till. Och så en spis såklart. Vi tar oss närmare på spisen så ser vi att det är en omodern spis. Ja, den är ren och fin, men kanske man inte vill ha en sån här omodern spis. Så att det är faktiskt en ny spis beställd och kommer förhoppningsvis nästa vecka eller veckan därpå. Det var lång leveranstid nu när det är corona tydligen. Ja. Har vi en modern kaffekokare såklart. Kaffebryggare kanske man säger. Rent och fint, inget tomt i diskstället va? Diskstället. Såklart är det rent och fint ska det vara. Inget i diskkorna heller, nej. Och fin mikro. Ja, där kommer ju in där. Men och så fönstret där såklart. Persiennerna nere, men ja. Men det här var ju fint kök och mysigt kök. Jag vill se hur mysigt det kan. Nej men. Ja, nu är det dags att besöka nästa del av lägenheten. Det är en liten lägenhet jag bor i kan jag säga. Det är en liten etta på hela 45 kvadrat. Så nej, det är ingen liten etta. Det är en stor etta. Faktiskt. Stor etta. Inte hur små den brukar vara. Men då går vi in på nästa rum. Eller del av lägenheten. Toaletten, badrummet såklart. Titta här, ett barkar, eller hur? Så mysigt. Titta. Jag vill tända här va? Eller vad säger ni? Ja, vi toalett såklart. Och ett stort fint barkar. Det är väl bland det bästa jag vet här. Att jag fick ha ett barkar. För jag har inte haft tillgänglig till sen jag flyttade från västkusten. Och hit till Stockholm. Som jag då gjorde för 4,5 år sedan. Och det näst bästa av allting är också att det är så fin skåps spegelskåp menar jag. Stort och fint spegelskåp. Skitsnyggt är det, jag älskar det. Förutom de vanliga spegeln då såklart. Men det är så snyggt med spegelskåp tycker jag. Det är spegeln här. Det är spegel på insidan. På hela skåpet är typ av, gjort av spegel typ. Så snyggt är det. Så att ja. Mysigt, fint, bara alltså, lite ljus där såklart. Man måste ha ljus här nu. Så titta här vad mysigt det blir. Ja, kanske ska jag till då. Eller hur? Ett ljus till får jag köpa tror jag. Fattar där bredvid. Men mysigt är det i alla fall. Går vi ut här så har vi hallen igen då. Har vi den här tyllan, min jacka och rea. Och skostället med mina skor på bredband. Wow, routern heter det. Ja. Nu går vi in i vardagsrummet / tv-rummet då. Här har vi sängen. Och så har jag disco. Det är helgen, måste vara disco-tema vet du. Det är det första advent. Då måste det ännu mer disco. Så klart man måste ha lite. Men
För att ni ska se lite så tror jag vi får tända lite också, eller hur? Wow, nu blir det ljus där. Vad bra, skönt va? Så att, fin ny säng som jag har köpt. Splitter ny från, faktiskt. Kommer tv-bänken, men inga tv på. Nej, just det, precis som spisen. Så kan jag säga också att det är ny beställd tv som kommer nästa vecka, senast nästa fredag. Det är väl extra långleverans nu när det är corona och Black Friday precis, så är det längre väntetid. Jag tror det beror på det i alla fall. Men tv-bänken är på plats i alla fall. Den var ju hämtad gratis faktiskt på ett, av en annan person som ville skänka bort den helt gratis. Så gratis extra gott, eller hur? Och sen så har vi såklart datan här med ett databord. Nu ser jag en sak där så jag, med databord som jag självklart måste visa er. Så jag får fixa det. Ett ögonblick bara. Jag ser det. Oj, titta där ser ni databordet. Blinkar. Nu måste jag självklart få se hur mysigt det är på kvällen när det är mörkt här. Titta där, vad snyggt, eller hur? Ett databord som blinkar och kan lysa i alla dess olika färger. Tar vi kontrollen också. Och så tar vi och... vi rosa där. Tar vi blå. Tar vi gul. Tar vi blå. Eller vänta. Ja, mörkare blå menar jag. Tar vi grön. Tar vi röd. Och sen så tar vi... tappar vi kontrollen. Bra att ha kontrollen på rätt håll också, eller hur hörni? Rätt snyggt. Ja, man kan ju massa med saker här. Kan man göra. Se här då, vad... se... ja... se här... ja! Ja, jag håller på där med fjärrkontrollen och allt vad det man kan göra med fjärrkontrollen. Ändra färger och justera hastighet kan man göra och... Det är väl bra, eller hur? Så slängt, stängde jag det nu. Så. Röd är det på nu. Sänkte jag volymen på färgen eller vad jag... så. Nu är det klarare. Blå ja. Och så rosa. Så, rosa var det va? Vi ser, och så tangentbordet där som lyser regnbågfärger såklart. Det är Pride-kille Matte som måste, så det är klart det måste vara regnbågen då. Och sen så har vi lite soffan här då ja. Där man sen så småningom ska ligga och se på tv tillsammans med kompisar och sitta och äta något. Men vart då någonstans? Vad ska vi äta? Finns ju ingen bord. Nej, det stämmer inte. Jag har rätt i det. Jag har inte hittat någon köksbord som passar in här heller. Och det får bli ett litet. Ni ser, det är inte mycket plats kvar i den här lilla ettan på 45 kvadrat trots allt. Men det ska väl nästan lösa småningom. Ett litet runt vardagsrumsbord till lilla soffan där. Det ska väl hitta så småningom. Men... ja, det var väl att jag hade att visa. Men jag är inte klar för det. Så nu ska du få se mig, tänker jag. Så där, här kommer jag. Här tittar jag ut fram också. Nej, men nu har jag flyttat in här i min alldeles egna lägenhet här. Men för att komma hit och ta mig hit så har det tagit mig en lång resa att ta mig hit. Jag har gått igenom så otroligt mycket de senaste åren sedan jag då flyttade till Stockholm för 4,5 år sedan, lite drygt. Flyttade till Stockholm från västkusten, där jag bodde innan jag uppväxten på västkusten, till Stockholm för augusti 2016.
slutet av där för att plugga upp mina gymnasiebetyg på folkhögskolan. Så att, och det var 4,5 år sedan. Men, och sen dess har man då flyttat runt på skolans internat och flyttat runt och varit inneboende och hyrt i andra hand och till slut hamnat här. Men för att ta sig hit, hur många gånger har jag flyttat runt då på 4,5 år som student då? Och så sen jag tog mig hit då till Stockholm. Jo, det är hela 16 gånger. Ja, jag kan säga, du hörde rätt. Hela 16 gånger har jag faktiskt flyttat runt här. Sen jag då flyttat från västkusten till Stockholm. Det är några gånger på bara 4,5 år. Ja, flyttat runt. Mest var jag som mest aktiv och flyttade runt sommar 2018. Ni kommer ihåg den där hemska, torra, varma sommaren. När det var så otroligt varmt och det brann så himla mycket runt om i Sverige. Den sommaren jobbade jag och samtidigt där boende stup i ett och flyttade runt ett antal gånger också. Jag jobbade, vad var det? 45-48 timmar i veckan. Och på det så sov jag. Och på det så letade jag lägenhet på Blocket, på nätet, på Facebook. Och tittade på visningen på rum som inneboende då. Som jag skulle vara. Och flyttade runt ett antal gånger runt den. Bara sommar 2018 då. Men totalt alltså 16 gånger på 4,5 år. Jag har nog sagt det där nog också 16 gånger snart också. Så att nu får vi ta lugna ner oss lite här, Matte. Och avrunda här tycker jag. Alltså blir det väl för mycket kött då. Men ja, det är första advent idag. Faktiskt. Så att jag hoppas att alla andra är försiktiga när det tänder ljus. Så inga onödiga olyckor behöver hända. För det vill jag inte veta av eller höra om att det händer onödiga olyckor där hemma hos er. Så var försiktig nu när det tänder ljus och så här med familj och vänner och släkt. Och var extra försiktiga och hålla avstånd. Var försiktig att tvätta händerna noggranna och extra ofta. Och använd gärna handsprit gärna så ofta som möjligt. Och det är söndag idag, första advent. Nästa söndag är det andra advent och då kommer jag tillbaka till er här i en skärm nära dig. Och vad händer då? Jo, det är andra advent och självklart så måste vi uppmärksamma julen som är på ankommande eller som är på ingång. Så att då tänkte jag vi bakar lite pepparkakshus. Bygger pepparkakshus nästa vecka, då är det andra advent redan. Så att det får vi göra då. Så vill ni se mig baka pepparkakshus då, så kom gärna tillbaka då. Och ni som börjar följa mig nu den senaste tiden, stort tack till er. Och tack till er som redan följer mig och fortsätter göra det. Och ni som ägnar er tid och sitter och tittar och lyssnar på mig, stort stort tack från mitt hjärta till er alla. På riktigt alltså. Utan er så gör jag ingenting. Utan er tittare och lyssnare så skulle jag inte vara någonting. Så stort tack till er alla. Och stort tack till er som väljer att börja följa mig nu. Och vill ni kommentera något så är det självklart göra det. Det får ni göra. Tänkte att ni kunde kommentera någonting. Men det hade jag glömt av. Jag skulle be er kommentera om. Men ja. Jag får väl ta någon annan video i så fall. Men kommentera om det är någonting och hör av er. Så ses vi. Nästa söndag. Andra advent. Så är det julbak och julstök här. Med lite pepparkakshus och kanske lite annat också. Men vet, den som tittar då får se vad som händer helt enkelt. Men tills dess får ni ha en fortsatt trevlig vecka. Och trevlig första advent. Och hoppas december blir så bra som möjligt för er. Och håll ut och håll avstånd. Så ses vi igen nästa söndag. Från mitt hjärta till er alla. Puss och kram. Och största av allt är kärleken. Glöm inte det. Puss och kram.